12.55 eh, Mexikos folkmängd i miljoner kan enligt en liten modell beskrivas med funktionen den här funktionen då, y är lika med 67 multiplicerat med 1,026 upphöjt till x där x är tiden räknad från år 1980. Den här är exponential funktion. Ni kommer att lära den här framöver. Men Lära er nu hur man använder miniräknare så blir det bättre för er. Vilket år hade Mexiko för första gången över 100 miljoner invånare enligt denna modell? Och det ska vara år 1980 x0. Ska vi titta när invånare är 100, vilket år är det? Så i eh, ska vi ha y som är lika med 100. Eh, för att Komma till den här skärmen som ni ser här nu. då eh, Jag använder Casio FX9750 som sagt. Så för att komma till det så trycker ni meny. meny. Så väljer ni det genom att trycka exit X så kommer ni till den nu. Eh, jag ska ta Exit så att vi, ni ser det. Ni kan välja antingen att trycka Delete eller Låt den vara och sen skriv 67 istället så får ni, ser ni det, att det, den har tagit bort direkt den som är före. Så 67 multiplicerar med eh, 1,026. För att trycka upp skydd så ser ni att det finns som en, nästan som en, alltså en pil som trycker upp sådär. Och och x hela tiden är den bokstäven under alfa. Eh, och sen x för att se den. Och draw är hela tiden f6. Jag ser inte min just nu, så det, det bästa ni kan göra är trycka f2 som är zoom. Så ser ni att det finns olika att välja, men jag väljer ofta auto för att börja med den. Auto. Då ser jag att jag har de där nu. Och den här är min i-värde. Det började från 1980. Då. Jag hoppas att den kommer att svara den frågan som de vill ställa upp. Och vi skulle titta på när X äh, när är lika med 100 miljoner. Och vi skulle titta på vilket år är det Skriver lite här. Eh, x är lika med, det vet inte vi än när y är lika med hundra miljoner. så Då tittar jag här nu då. Ska vi se om vi kan hitta. och hela tiden G-solv fm. Så ser ni här. Men det, den som du vill ha är på andra Skärmen. Om man ser så trycker är F6 för att komma till ännu mer och välja. Det vet vi redan. I, så vi ska kalkylera den, X. Så vi ska kalkylera X. Då blir det F2. Så vi vet 100. Not found i Det betyder att R är inte I. Så vad ni kan göra inte i skärmen betyder det. Så exit. Vad ni kan göra är att trycka F2 igen så kommer det till zoom. Så so, om ni kan göra det mindre. Jag vet inte om det är in och ut, jag ska prova in. Oh. En gång till. In. Tror det? Att det blev mindre än då? Hoppas jag. F2 In Nej, det blev större. F2 Out istället. Det är min... F2 igen. Out Ja, nu är det seriöst. Det är F2, in, Out F2, igen. Out. Så. So, hoppas jag att vi kan se det riktigt... F2 igen. Out. Ska vi se om vi kan hitta den nu. Okej. g -sol. F6. X-scal. Så Vi ska trycka in 100 igen. Nu hittade vi 15,6 större. 15,6. Så vi skriver 15,6 där. 15,6. Efter 1986 där det är det ungefär 17. Så 1980. Förlåt. 1980. Plus 17. Då kommer vi till nu vi till 1997. Så so, 1997, år 1997, så so, kom 100 miljoner invånare i Mexiko enligt denna modell. då.